Hur blir det för Tom nu? Han får bo hos oss. Han har ett par kusiner i lika ålder, så det blir bra. Vi har tagit hand om Tom för i omgångar. Ja, när Kim gjorde sina långresor. Pappan... Vi vet inte vem det är. Kim fortalte aldrig det. Hon nämnde... Honom aldrig? Nej. Kanske inte vill ha med honom att göra? Nej. Kanske. Men jag tror inte att det var så. Jag tror att pappan var hennes livs stora kärlighet. Ja, så var det något som inte funkat. De var kanske för olika och... Ja, hon var som hon var. Och hon var väl inte så intresserad av familje. Kanske. Nej.